Jag sålar för en insats. Tidigare koll med nå. Hallo. Hallo. Der. Det var en meget mand som sidder der. Han tog kvittekutten på direkten, ja, faktisk. Jeg ligger græs der. Snart færdig. Snart færdig. Nede i Colorado, vi slapper i år da. Se her. Hvad bager? Kun kunder i Jyskland. Ja. Ja. Er du sikker på at du har i det som skal være med? Ja, Paul, så kører ting vi har fik jo hjem igen, og så fik jeg med mig en lagkamp for fik jo på vej for at komme hjem igen. Okay. Ja, okay. Skål. Kan du dra på två? Skicklig. Ja, jag spelar bara lite på H så lägger det automatiskt rätt för det. Nej. Nej, men det är det han vill kunna. Det här det är det är väldigt gott konsekvent. Jag ska ju inte backa rätt, det är ska få. Så. Ja, det ska få.